Forskar Grand Prix är Sveriges största tävling i presentationsteknik för forskare. Vi har haft deltävlingar på 6 olika orter i Sverige och vi har även 2 finalister som har kvalificerat sig via en webbtävling. En varm applåd för vår konferencier Måns Nilsson! Hjärtligt välkomna till Forskar Grand Prix 2019! Vi ska välkomna vår första tävlande. Tänk dig att du vaknar en dag och inte känner igen dina föräldrar längre. För att ta reda på hur delaktig hon egentligen känner sig behövs ytterligare en dimension. So, how many of you think the medicine that doctor gives actually works for you? Med rätt motivation är nästan allt möjligt. 2000 liter vatten och mycket kemikalier. Och varför är vissa människor immuna mot malaria? Vuxna gör det här mer än hälften av sin vakna tid och det är någonting som sen ökar ju äldre vi blir. And some of you might already know, but especially palm oil has a pretty bad impact on the environment. Oerhört elegant presentation utav någonting väldigt svårt. Det var väldigt underhållande och lärorikt och man fick också en hel del tips när det gäller hur man kan framställa olika svåra ämnen och så. Det var väldigt hög kvalitet och det var kul att se att många använde hjälpmedel och att man hade bilder eller att man försökte berätta en historia på något sätt för att dra in lyssnarna eller tittarna. Hoppas att ni i publiken lägger märke till läderbrallan här, va? Folk har blivit så mycket duktigare och bättre på presentation så det var ju en fröjd liksom. Jag är nästan lite i chock. Det är ju inte så vi är vana att se våra forskare tyvärr, men jag tycker att läderbralla borde ju ingå som någon slags startkit när man börjar doktorera. 1, 2, 3! Då ska ni rösta. Vinnare Forskar Grand Prix 2019 är Keivan Javanchiri. Mycket känslor just nu, men fantastiskt glad, lättad, exalterad, stolt. Ja, jättekul att vara här, jättekul att få träffa alla. Jag tror att jag vann för att jag... Det är ett populärt ämne. Många kan relatera till det. Det är en ganska enkel forskning. Det är lätt att ta till sig. Ja!